som vi säger, att han är en god människa. Han är egentligen, tror jag, den enda människan i den här boken som han kallar för A-ord, god. Och det betyder inte att allt han gör är gott, men han vill gott. Och han förekommer redan i den amerikanska flickan. Men i den här boken hittas henne från en central roll, och jag tycker att hans roll är nästan avgörande. För att här i mitten av boken som handlar hemskt mycket, det är alltså en thriller-historia. Sista av Järnbytes tarina, det är thriller. Jag tänker att det tålar jag inte bara min sig. Alltså här dör många människor och det är ganska sorgligt. Ett tema i den här. I den här liksom boken, kanske också den amerikanska tänkaren, har varit för mig sorg. Eli yksi teema, yksi keskeinen teema tässä kirjassa, näissä molemmissa kirjoissa on ollut suru. Surun kokeminen, miten ollaan kuoleman läheisyydessä. Also, att vara i sorg, vara i närheten av död. Sorg är liksom ett tillstånd av närmast kuunnyläiskeet. Eli niin suru, sattomana tilana, missä mihin niin joudutaan. Tällaisen pimeyden matka, tämä on aika huijatekstin. mutta kaikesta tämän keskellä, alltså alldeles i mitten av den här mörka resan, som kuormujuisen, så finns en liten kärna. Och det är en kärlekshistoria. Och det är en väldigt, väldigt viktig kärlekshistoria. Eli niin tämän kirjan ihan keskellä, siinä pimeyden keskeltä löytyy rakkauskertomus. Ja tämä on semmoinen toivoton, onneton rakkaus, jos sitä katsotaan ulkoa päin. Se on huomioitkärlek, en lesekärlek, en kärlek, jota on framtiden, man ser det från utsidan. De som älskar är Tobias, den här äldre mannen. Han är lärare i skolan, han är närmare 60, tror jag. Och så är det Majgun Maalamo. Och Majgun Maalamo är en 30-årig ung kvinna som är pastorsdotter. Ja nämä, jotka rakastaa toisiaan, ovat Tobias, koulun opettaja, mutta myöskin semmoinen tämmöinen tukipylväs myöskin koko seudulla. Ja Majgun Maalamo, 30-vuotias nainen, joka on kaiken lisäksi siis hän on papin tytär. Ja joten ymmärrätte myös, että tällä pienellä paikkaisuun kannalla tämän rakkaus ei ole mitenkään helppoa. Joten itse rakkaus, se kestää kaksi. Tämä on joulua, tämä on uutta vuotta. Ja se rakkaus sijaitsee, tai se on olemassa yhdessä asunnossa. Majun ja Tobias rakastaa toisiaan. Sen jälkeen, kun Majun on jotenkin menettänyt identiteettinsä. Hän on tehnyt jotain aivan kauheata. Hän muuttuu ja hän jotenkin muuttuu lapsieläimiksi. Majun maalamat förvandlas i början som har gjort någonting skräckligt. Hon har alltså någonting alldeles obeskrivligt, tycker hon själv. Och så är det. Hon tappar sin identitet. Hon blir en ingen. Hon blir ett så kallat barndjur. Och där, i den situationen, när hon är på riktigt köksbrute, Tobias ordnar henne. Men som sagt, det är kärlek som inte kan bestå. Så todella raskig. Se menin i Mandela. Men jag tänkte fråga dig om den här historien. Varför håller den i? Det är så att Majo är väldigt svart. Tobias är en ord på henne med en människa. Är det så att när Majo sen blir starkare, så finns det därför att det är också några åldersfilm lite stämt där man tittar på vad man ser på skämmar. Men är det den här andra aspekten kanske då viktigt? När man ser hans hängmage och sen ser hon någonting annat också, så hon ren är i det tillstånd att hon förstår att det här är omöjligt. Och orsaken till det är att det inte blir någonting, dels de yttre orsakerna som hon ser ett ögonblick. Alltså, men det viktigaste är någonting annat. Majun har gjort någonting. Hon har gjort något alldeles fruktansvärt, som sagt, som hon alltså absolut inte kan leva med. Hon känner en sådan skuld. Den här skulden gör att hon inte kan ta emot kärlek. Ja, men det kan hända att det är fel med det som hon tänker. Eller kan Majun ha tänkt att aivan hirvittävää. Ja hän luulee,
kun hän rakastuu Tobiakseen. He ovat tässä asunnossa, eivät tapaa ketään. He kuuntelevat luokkarasiikkiä, jopa kaimenia, lammelmuoria. Ja tulee ja jotenkin tekevät siellä oman maailmassa ihan niin kuin, tai melkein niin kuin Doris ja Sandra siinä amerikkalaisessa tytössä. Mutta jälleen tämä todellisuus tulee niin kuin vastaan. Se mitä on tehty, se mitä Maikon on tehnyt, mitä on, se mikä niin kuin on enemmän joutunut tähän tilanteeseen, niin se ei yksi, eli muuten niin paljon syyllisyyttä, että hän ei pysty olemaan kanssa. Kaiken lisäksi on niin muuta, mutta nyt ei kerro liikaa. Tuo juttu Suzette Baclairille. Ja näistä jutuista, tässä tulee muun muassa esille amerikkalaisen tyttötarina, koska amerikkalainen tyttö on jotenkin tämmöinen tabloidinen tarina, joka Maikun on jotenkin siellä kioskilla. Mutta tämä tarina, kun se on se, että Maikun, kuten sanon, joutuu ihmisiin vaan.